Hallå där YouTubers, här kommer ännu en recension och på en nyhet. Och det är Marabou Koko som är ny då, smak. Jag tänkte jag skulle testa, jag har redan öppnat här faktiskt. Fast jag har inte tagit ut någon av dem. Ska vi se, mjölkchoklad med kokosflingor. Och så. Så det är alltså koko, det är alltså kokos. Ja. Så. Ja, nej men då ska vi se här. Så delar vi. Oj. Är lite så. Det är ju för att det är kokos på. Så. Ja. Hörs. Hörs. Oh. Den smakar faktiskt som de är godis är koko. Ja. Nice. Ja. God kokossmak där faktiskt. Ja, dessa var goda. Oj, oj, oj. Minst lika god som den med havssalt och fudge. Ja. Nice.